Ja, hur värmer man upp på piano? Jag har några bra som jag brukar köra varje gång och som jag har gjort sedan jag var litet barn och som jag tycker har varit väldigt härliga. Och liksom piano så är det så att man vill värma upp på flera sätt. Man vill dels väcka musklerna på något sätt. Så jag brukar på något sätt, jag har lite så här, jag börjar med stretching. Så här börjar jag. Ta tummen på ett C, brukar jag. Och sen så drar jag liksom för att känna så här, för att man ska ta stora grepp. Och då stretchar jag liksom. Och så tar jag kanske lillfingret på ett E här uppe. Det är olika hur stora händer man har. Någon annan kanske kommer till F eller... Vissa kämpar med oktaven, men jag har ganska stora händer. Så bara... Och sen så tar jag D. Och så F. Liksom, då känner man att man har stretchat här, här. Så måste jag samma sak med vänster hand. Och då tar jag från C till A nu. Kanske... Nu tog jag G på sista bara för att man blir liksom lite piggare. Så. Sen så stretchar jag långfinger, ringfinger. Tar den och så ska jag dit och så då tar jag en oktav. Olika såklart, vissa kommer hit kanske. Och men jag tar en oktav så. Så det är ganska... gött. Sen så tar jag ner så tillbaks så att jag liksom snurrar fingret så här. Dit. Så. Och sen så. Nu tar jag D så jag går upp en. Då ska jag upp en hit. Och ska jag dit. Ska jag dit. Och ska jag dit. Och ska jag... Och det här sträcker... Oh, då är man liksom, då känner man att man har väckt de här fingrarna. Samma sak nu, långfinger och ringfinger. Och nu sitter jag i lite konstig vinkel, men det kanske är okej. Okay. Så jag tar från C till D här, lite stelare kanske vänster hand. Ska jag dum, bam, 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 bam. Nummer tre. Då tar jag ringfinger, lillfinger, dom. Så det är, det är exakt samma teknik. Jag börjar på ringfingret, så ska jag ta till lillfingret. Och då når jag upp till B här. Och sen så... Så. Sen så brukar jag säga, då kniper jag upp fingrarna allt jag kan. Så jag slappnar av så. Så. Skönt så. Ja, och då ska jag långfinger till ringfinger här. Nej, det har jag gjort. Ringfinger till lillfinger. Så. Mm. Så. Sen nummer fyra. Då är det en liksom övning för att mycket med piano är att när man ska göra såna löpningar så är det en grej som man lär sig, som man måste lära sig, det är att när man ska uppåt du i skalor och annat och löpningar så lägger man liksom tummen under och sen så kan man fortsätta så ser det som att fingrarna aldrig tar slut. Så att, och det gör vi här och då sträcker vi så. Så jag tar två fingrar här, jag tar tumme, pekfinger, C, E. Och sen så tar jag A och C med ring och lillfinger. Så att först så. Och sen så tar jag tummen under, den här lite mäckig. Ta under och sen så tar jag den på B. Så att först tumme. Och sen så lyfter jag de två och sen trycker jag dem samtidigt. Alltså... Sen släpper jag pekfingret och sen ska jag gå upp en ton. Ja,
Alltså, först där, två, tumme, ring och lill, släpp. Och sen är man tillbaks. Samma sak med vänster hand. Och då ska man neråt, så jag tumme, pekfinger. Svara med ring och lill här. Bam, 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 bam. Och det är ganska roligt, brukar jag, när jag har gjort det här, så jag tror jag gjorde det nu också. Så har man liksom krånglat in fingrarna, sen så bara lägger man sig så här, vilar handen, så bara ser man ut så här, så lite lustigt, för tummen liksom trycks in här. Och då sa min pianolärare när jag var liten att det är ganska skönt efteråt, jag håller med faktiskt, att efter man har gjort det så gör man övning nummer ett, alltså uppvärmningsövning nummer ett, en gång till. För att annars har man liksom tryckt in tummen igen. Och då kanske man tänker, skulle man inte bara kunna göra den först? Men nej, det är mycket enklare att göra den när man är varm liksom. Så det är bara att göra den, börja och sluta med den här. Och samma sak där. Så, nu har vi dragit ut fingrarna och stretchat. Det tycker jag är jätteskönt. Jag gör jag ännu idag, så gör jag detta. Så gott som dagligen. Ja, men tack. Lycka till.